Veckans makeup är perfekt om du inte vill använda latex eller liknande. Så det jag började med för att skapa denna läskiga docka-looken, eller typ Frankenstein-looken. Det var i alla fall att jag poppade in några coola linser. Och du kan naturligtvis välja vilka linser du vill, men jag valde de här. Och sedan tog jag en vit eyeliner och började dela in mitt ansikte i olika stora rutor som jag sedan fyllde i med olika nyanser av foundation. Och igen, du kan välja precis vilka färger du vill, men jag valde att hålla mig till olika mänskliga hudtoner. När jag är nöjd med det så applicerar jag puder på varje ruta, och eftersom att en del är mörka och en del är ljusa så tog jag och varierade mellan min konturpalett, mitt vanliga puder och vitt puder för att sätta all makeup. Nu kan ni själva välja hur ni vill göra de här ögonpartierna, men jag gjorde en vanlig nattlook på mitt ena öga och en överdriven docka på mitt andra öga. Så det ska se ut som att liksom de inte hör ihop, utan man har tagit olika ansikten och typ sitt ihop. Och efter det så tog jag en jättetunn pensel och började fylla i linjerna mellan varje ruta med en svart ansiktsfärg. Och nu över till den något mer komplicerade delen, vilket är att ge varje ruta en skugga så att det blir lite mer effekt av makeupen. Så jag tog en brun och svart skugga, men jag använde mest den bruna. Och sedan började jag försiktigt att lägga den med en platt pensel längs den svarta linjen. Och försiktigt tona ut den en aning mot huden. Men du vill inte gå för långt ut mot huden, utan du vill hålla dig ganska nära den svarta linjen. Så det blir som en ganska skarp skugga. Och så sen på en del av bitarna så valde jag att gå in en liten bit med skuggan också ovanpå varje hudflik. Om man säger. Och det var för att jag skulle ge effekten av att det ser ut som att det är veckat. Och då vill du också att den svarta linjen, precis där vecket går upp, där ska den svarta linjen vara lite tjockare, så det ser ut som att det blir en svart skugga in under fliken. If that makes sense. Och när jag är klar med allt sånt tog jag en vit ögonskugga och applicerade den där jag ville ha en highlight, för att det skulle ge effekten av att huden går upp lite. Och efter det så tog jag en flytande eyeliner och målade ut små sen mellan två av rutorna för det skulle se ut som häftklamrar. Och sedan gjorde jag det över hela ansiktet. Och för att ge dem mer effekt tog jag en brun skugga och igen applicerade ett litet C, fast mycket, mycket mindre. Precis där det svarta gick ner i huden, för det ska se ut som att för att klamrarna ska få lite mer 3D-effekt. En annan sak jag också gjorde för att du skulle få mer 3D-effekt var att jag tog en vit flytande eyeliner och målade ett tunt streck i eller på varje klammer. För att det ska se ut som de blir liksom blänker. Och sista detaljen är att ha en grå skugga och måla ut ett utsuddat streck precis under varje klämmer. Eller klämmer. Klämmer. Jag är lite osäker på hur man säger det. Och sedan avslutade jag looken med att applicera ett rött läppstift. Tack så mycket för att ni kikade in på den här videon, och som vanligt kommer jag att länka alla produkter i beskrivningen. Och glöm inte att prenumerera på min kanal för fler videos varje vecka.